utvägen! Motkikgubben är rena trollkaren. Han kan hjälpa oss. Han bor i svampskogen där borta. Hej, en pony som kan tala. Jag kan flyga också. Åtminstone innan jag blötte ner vingarna. Sluta! Jag ska rädda henne! Öhästarna kommer, om ni så vill express. Hjälper de som är snälla, signalera SOS. Det här är min vän Minni, hon ska hjälpa oss. Spring allihop, spring! Vår regnbåge, den är borta, det är slut. Vår regnbåge kämpar emot. Omöjligt! Nej! Vad nu då? Skorpa! Han är en prins! Ta med oss över det där! Jag har en idé! Sjöhästarna! Var är de? De skulle ju ställa upp! Tjubidu, tjubidu! Vi måste in i borgen. Min lilla pony, min lilla pony. Överallt är man söt och rar. Hoppar och skuttar, på rygg han pruttar. Skrattar och vill allt se. Rasslar rodret in sig. Kan alger kom och hem. Sjöhästarna kommer och ger Isabella.